Uppgift nummer 11. Koordinatsystem anges representanter för vektorerna UV och W, som ni ser här på skärmen då. Bestäm längden, absolut belopp av vektorn W. Redovisa din lösning. Så om man tänker på att den här är resultanten till två vektorer då. Den och den. Så längden på den här är roten ur. Då har vi 2 upphöjt till 2. Och därmed 1, 2, 3, 4. 4 upphöjt till 2. Så får vi ju roten ur 4 och därmed 16. Så får vi roten ur 20. Och vi pratar om längden. Vi vet inte vad är det för enhet. Så skriver det LE, längdenhet. Vi skulle skriva roten ur 20, längdenhet. Det är exakta. Det är utan miniräknare, så det räcker sådär. Skriv ett uttryck för vektorn W med hjälp av vektorerna U och V. Och det skulle finnas exakt samma som den här W där. Och vi ska använda ju U och V. Ser ni att V är på det hållet? Så om jag skulle kunna använda här nu då. Jag börjar här. 1, 2, 3. Ser ni det? Den här är det 3 Y. Och sen använder jag den. V. Ser jag att det är här 3 Y plus V. Så går jag tillbaka i den här W då. Jag skulle skriva W. Så vektorn W är lika med.